Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag öppnar vi en adventskalender som jag inte hade tänkt att öppna, men jag har ju tydligen ingen självdisciplin. Det här är Lancoms adventskalender 2020 och jag tänkte att jag skulle öppna den här tillsammans med er idag. Och jag är ändå väldigt taggad, måste jag ändå medge att jag är. Den här är givetvis länkad nere i beskrivningen om det är så att ni är sugna på att handla den. Men jag tycker att vi kör på. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag tävlar ut massor av adventskalender just nu också, så glöm inte bort det. Oj. Så glöm inte bort dem såklart. Men gud, vad är det här? Nej men! Gud, kolla! Det här är som en liten stad. Det är det gulligaste jag sett i hela mitt liv. Okej. Då ska vi se här om jag kan sätta ner den här. Då kommer ni inte se ett dritt för den är skitlång. Men okej. Här ligger lilla larmet. Jag köpte den här på Kicks faktiskt. Men gud, den här är jättegullig. Låt oss börja i alla fall och öppna Lancoms adventskalender. Jag antar att man inte kan ta bort de här små husen. Så ni kommer helt enkelt, alltså jag kan inte hålla upp den här hela tiden. Så ni kanske förstår. I lucka nummer ett i Lancoms kalender 2020. Så är det something tiny. Jag gissar på ett läppstift. Oh ja, det är ett läppstift från Lancome och det är deras 202 Sheer. Åh, vilken nude. Look at that nude. Luktar precis Lancome läppstift. Jättefina, jag älskar ju såna här små läppstift. Jag tycker att det är fantastiskt värt. De är smidiga att ta med sig. De är, alltså man tar inte slut så jävla fort på ett vanligt läppstift alltså. Så jätte, älskar såna här små storlekar. Kul med en nude, oftast är de ganska färgglada i en sån här liten kalender. Då ska vi se vad lucka nummer två är. Det är ett litet hus här borta. Jag vet inte riktigt hur det är tänkt för de här. I lucka nummer två i alla fall så är det deras Lancome's Hydra Sen Gel Cream Hydrate Anti-Stress Moisturizing Cream Gel i 15 ml. Det är väl ändå en ganska schysst storlek, tycker jag. Speciellt på såna här, som sagt, såna här kalendrar som är ett märke bara. De har ju mer ministorlekar. Det är ju liksom inte så hållbart kanske att bara ha fullstorlekar liksom. Så det förstår jag och det får man ha i åtanke tycker jag. Men det här är alltså 15 ml av deras Hydra Sen. Jag har haft den här innan. Gud, hur ser mina små bands ut? Jag har haft den här innan men jag kommer inte ihåg ärligt talat vad jag tyckte. Och det tyder väl tyvärr på att det kanske inte är en favorit hos mig, för då hade jag nog minst det. För jag brukar minnas det. Men ja, spännande. Det var alltså lucka nummer två. Lucka nummer tre är här borta i ett litet hus. Längst bort. Och i lucka nummer tre så är det parfym, eller Precious Perfumed Shower Oil, eller gel. Så det här är alltså en gel som doftar ut deras parfymer. Doftar jättegott, verkligen fantastiskt gott. Det är inte en parfym som jag känner igen dock, men jag är ju inte världens parfymmänniska. Så det är lunch. Trevligt med en liten duschridusch. I lucka nummer fyra som jag också är här borta. Det är väldigt svårt att öppna den här på kamera. Skulle ha haft ett större bord. Jag har ju bara en stol. Det här är deras Rehydrating Comforting Toner. Och det här är en ganska schysst storlek ändå. Den här kommer man jättelångt på. Det här vet jag är en extremt populär produkt. Jag har stått och tittat på den här väldigt många gånger på Kicks och bara, ska jag inte. Och jag har hittills inte, men den här ska jag definitivt spara och testa. Så himla himla roligt, bra storlek tycker jag. Det här är ändå 75 ml, den här kommer du jättelångt på. Så roligt, man använder ju liksom inte jättemycket toner eller lotion varje gång liksom. Locka nummer 5 är också här borta. Och i locka, så är det deras La Vie Belle, jag vet inte hur man säger saker. Deras Nourishing Fragrance Body Lotion, och den här parfymen har jag. Jag använder den inte speciellt ofta, jag vet inte varför, men det blir bara inte så. Den doftar helt fantastisk, verkligen helt fantastiskt. Men det är inte den som jag använder så ofta, jag kanske får gräva fram den ur gömmorna. Men luktar jättegott och den här, det är också jättekul att få. Lite doftelig doft. Sexy också här borta. Och här är den, nu ska vi se, de är inte jättelätt att få upp de här. Jag tror att det är eye makeup remover. Ja,
lite liten storlek. Kunde den inte ha fått vara lika stor som den här. Det kanske är full size förresten. Det här är i alla fall deras Bifacil Non-Oily Instant Cleanser for Sensitive Eyes. Och det här är en dubbelfasad som ni ser. Och jag vet inte hur det här ska vara non-oily, för det är ju obviously oily den här. Men det finns säkert någon cool kemisk lösning på det hela. Fenomenal cleanser, har använt flera stycken faktiskt såna här. Jättebra, tar verkligen bort allting från vattenfasta eyeliners till franslim, you name it, rubbet, skitbra. Jag ska ju åka, i inspelande stund så ska jag åka till Kiruna i övermorgon. Jag kanske redan är där när ni ser den här videon, jag vet inte riktigt hur videorna kommer upp. Och vill ni följa med mig på det äventyret så är det bara att kika på min Instagram story. Jag kommer säkert att uppdatera jättemycket. Jag åker med tidningen Daisy Beauty så det blir skönhet i flera dagar. Och jag kommer definitivt att ta med den här. Det blir utmärkt. Det var lucka nummer 6. Låt oss hitta nummer 7. Den är längst bort i ett litet vitt hus. Väldigt söt kalender hörni. Det får de ju. Inte jättesmidigt kanske, men väldigt söt. Oh, vi har fått deras makeup primer. Och det här är en återfuktande men prepp och matt primer. Det här är alltså en nermattande primer. Jag har testat flera utav Lancome's primers sen tidigare, men inte den här tror jag, för jag är inte så oljig av mig. Men roligt, ändå ganska schysst storlek. Det här är 10 ml, det kommer man ju väldigt långt på när det kommer till en primer. Man använder ju så extremt lite varje gång. Lucka nummer 8 är ett litet vitt hus här. Inte det smidigaste sättet att öppna de här. Nu ska vi se. Någon typ av kräm är det här i tror jag. En lila. Oh, det här är Lancome's Multilift Ultra. Det här är alltså deras anti-wrinkle, firming och korrigerar mörka, alltså typ akneärr och sånt, dark spots liksom. Och den har också SPF 20. Den här tror jag inte att jag har testat. Mm, det här ser ut som någonting för mig. Den ser väldigt tjock ut. Den är inte så grinnig liksom. Oh, so exciting. Lancome har ett jättestort sortiment och jag tänker det varje gång, jag står ofta och tittar på Lancomes produkter och alltså på disken liksom och tänker att åh, jag borde testa något, men jag vet aldrig riktigt vad jag ska testa. Sen ska jag definitivt testa lite nyheter från den här, eller nyhet för mig då. Lucka nummer 8. Nej, lucka nummer 9. Det är någon liten penna eller någonting. Ja, en kajalpenna i svart. Det här är deras Le Crayon Cool, alltså den svarta. Och det är en svart kajalpenna. Det är väl roligt, det kommer i de flesta kalendrarna. Har inte testat. Ja, kanske. Men ja, det är ju inget som fäster sig direkt i mina minnen, tyvärr. Lucka nummer 10. Nu rymmat det något. Lucka nummer 10. Låt oss se. Det är i lilla tian. Där har vi deras Youth Activating Smoothing Eye Cream. Och det här är från deras Advanced-serie. 5 ml, men det kommer man väldigt, väldigt långt på när det kommer till ögonkräm. Jag har testat några ifrån de här serierna, så Advanced, Genifique, blablabla, jag vet inte hur man uttalar det. Och, men inte ögonkrämen, serumet är muah, så bra. Så den här får vi också testa. Det blir nog ganska mycket av det här som jag behåller för mig själv. Och testar. Det var också en ganska dyr kalender så det känns kul att jag får lite att testa efteråt. 11 har jag här längst bort. Och i nummer 11 så är det en mascara. Och är det någonting som Lancome gör bra och som jag älskar. Jag vet att jag säger ofta att jag inte är mascara person, men om det finns någonting som jag älskar från Lancome så är det deras mascaror. Alltså wow, det här är Monsieur Big, har gått igenom flera såna här. Deras favorit är, eller min favorit hos dem är Hypnose. Och så heter det någonting mer, jag vet precis hur det ser ut. Hypnose i alla fall. Svinbra! Har alltid en Lancome mascara i mitt makeupartist kit. Om jag någonsin är så här, om mascaran tar slut hemma, vilket inte händer jättemycket längre, men det brukar ju göra det. Då brukade jag bara, åh, vad behöver jag köpa? Då köper jag nästan alltid en Lancome. De är så himla bra. Jag vet att det kan vara dyrt för en mascara, men det är verkligen värt det. Man märker verkligen skillnaden. Så jätteroligt, tycker jag, verkligen. 11, nu ska vi ha lucka nummer 12. Och i lucka nummer 12 så tror jag det är en pensel. Och det är en sån här liten. Och den är som platt. Det här använder ju inte den här tanten så himla mycket. Det här är nummer 02 ifrån Lancome. Ingenting som jag använder. Men det är väl kul med en pensel, tänker jag. Många kommer säkert tycka det.
Lucka nummer 13 har jag ett litet rött hus här borta. Och i lucka nummer 13 så har jag, oh, det är samma serie som den här tidigare då. Men vad är då skillnaden? Det här är Multilift och det här är Multilift Ultra. I do not know what the difference is. Face and neck står det på den här. Kanske är det dag- och nattkräm förresten. Så kan det kanske vara. Jag får googla direkt efteråt så att jag använder dem rätt givetvis. Den här luktar lite öl. Den luktar lite pantpåse liksom. Inte kanske bästa doften. Men ändå spännande. Det här är, jag tror att det här, så kan det nog vara att det är dag- och nattkräm. Men ska definitivt googla. Jag tror som sagt att det där kan vara någonting för mig. 14. En liten röd. Ska vi se här. I den lilla röda så är det ett litet läppstift tror jag. Det är det. Och där i då är det nummer 01. Det är väl rött då, yes. Åh jävla! Vilken konstig form läppstiftet hade. Det var jag inte beredd på. Det här är kanske inte samma. Det här är Ruby Cream. Så det här är något mer krämbaserat. Men kolla vilken, jag vet inte om ni ser men den har som en konstig form. Som ser lite ut som en diamant på toppen. Jättefin. Men jag behöver inte ett rött läppstift till. Däremot så tyckte jag att det första var jättefin. Inte för att jag behöver ett vanligt nude heller. Men jag gillar så här sheer nudes liksom. Jättefina storlekar. Älskar det. Perfekt med små röda läppstift. Så mycket röda läppstift går man liksom inte igenom. I must say. Nummer 15. Litet vitt hus här. Ni ser lite grann i alla fall. Perhaps. Där i har vi ett serum tror jag. För det är en liten pipett. Åh, oh, det är den jag pratade om tidigare. Det är deras Advanced Genifique. Deras Youth Activating Concentrate. Och det här är då en 10 ml. Mycket generöst tycker jag ändå. Jag förväntade mig inte det utan länk. Men jag trodde vi skulle få den här lilla mini 3 ml. Som man brukar få ibland när man handlar och så som en gratis gåva. Jättetrevligt serum. Verkligen, det här är ett sånt serum som jag skulle kunna tänka mig att köpa full size. Det påminner mig, det är inte samma sak men det påminner mig väldigt mycket om Advanced Night Repair från Estée Lauder som är ett av mina absoluta favoritserum. Det är lite, jag får lite samma vibbar av det här. Det är inte likadant men jag får samma vibbar och min hud känns väldigt snarlik efteråt. Superkul! Lucka nummer 16. Ska vi se här. I lilla huset. Lucka nummer 16 så har vi, nej, why Lancome, why did you feel me like this? Det här är deras long lasting softening concealer i färgen 02. Jag tänker inte dra upp någonting, det ser ut som att det skulle kunna vara min färg, men det är ju ta mig fan pinsamt, jag tänker inte ens prata om det här längre. Att vi har färgade grejer som concealer etc. i kalendrar, det slutar bara. Det är inte okej liksom. Snacka om att diskriminera liksom. Massor av människor. I'm very upset now. Var det 16? Då tar vi 17 och går vidare. Släpper den lilla concealer. Jag kanske behåller den och testar den men det är inte okej. Åh, oh, parfym I think this is. Åh, oh, en, jag trodde det skulle vara La Vie, bla bla, vad den heter nu. La Vie Belle. Jag kan inte uttala saker. Det här är, åh oh, jävla vad litet. Jävlar, det här är Idole med en sån här över O-et. Idole. Mm. Den luktade gott. Mm. Den luktade väldigt gott, jag vet inte vad jag ska säga. Jag föredrar nog ändå de andra från Lancome. Som sagt, jag har testat ganska... Mm. Inte många, men jag är bekant med många av dofterna från Lancome. Och den här är jag inte bekant med, så det blir roligt. Jag ska sniffa lite mer sen. 18 har vi här borta. Och i 18 så har vi... Advanced Genifique då, samma som innan. Det här är Eye och Lash Concentrate. Jag var tvungen att byta mitt batteri mitt i alltihop. Men jag pratade om det här då. Det här kom då i luckan. Och det här är Lancome's Advanced Eye och Lash Concentrate. Och det här måste ju vara någon typ av serum för fransar och så antar jag. Jag visste inte att de hade det. Det här är också från deras Advanced serie. Eller vad man ska säga. Jättespännande. Jag visste som sagt inte att de hade det. Det är som en liten typ kula eller vad man ska säga här på.
Så jag får definitivt kolla på det här. Kanske är det bara ett ögonserum. Oavsett, jätteroligt tycker jag. Ögonprodukter håller som sagt väldigt lite, länge. Så 5 ml kommer man ju faktiskt ganska långt på. Jag vet inte riktigt var jag var någonstans, för att jag var tvungen att hålla på. Var det nummer 18 kanske? Det var det nog. Låt oss ta lucka nummer 19. Och i den här var svår att få upp. Jag råkar bryta upp hela skiten. Men snälla Lancome, samarbeta lite. Nej. Oh wow! Det är den här som är min favorit. Vad är oddsen? Vi har fått en fullsize mascara och det här är Lancome Hypnose. Och den hette bara Hypnose, men den ser precis ut så här. Och jag vill inte bryta den här, för jag behöver inte byta mascara. Men det här är min absoluta favoritmascara tror jag. Speciellt från Lancome. Den här är jättebra verkligen. Gud vad roligt, jag trodde inte vi skulle få några fullsize i den här. För att jag tänkte att Lancome är dyrt, den, även om den kalendern i sig är dyr, 1800-1900 spänn, så tänkte vi inte kommer få det. Men wow, jätteroligt med en fullsize. Speciellt när jag redan har prisat den och sagt att det är en av mina favoriter. Love it. Lucka nummer 20. Där har vi fått deras. Men nej. Vi fick dubbla utav deras Advanced Genifique Youth Activating Concentrate. Kunde vi inte ha fått dem i samma lucka? Kunde de inte ha bjudit oss på det? Men då har vi 20 ml, det här är skitlänge. Det här är flera, det här är jättelänge, det är jättedrygt. Jättekul att det var just ett ganska stort serum ändå. Men det här har jag pratat om i några tidigare kalendrar. Typ Bioterm. Att jag förstår inte grejen med att få dubbla. Men i det här fallet så vet jag redan att jag tycker om den här. Och jag tror att många av er kommer att tycka om den här. Så det är inte alls så dumt. Faktiskt. Mm. Lucka nummer 21. I lucka nummer 21 så är det någonting vattnigt igen. Jag hör skulpandet. Det är deras micellärvatten. Och det är också en ganska, det är mellan de här två storlekarna som vi har fått. Lotionen var störst och så den och så makeup removern då. Och det här är 50 ml, vilket också är väldigt bra. Och det är ett rengörande micellärvatten med rosextrakt. Och nu slängde jag mascara mot pipsvängen. Vad roligt. Jag är inte en jätteflitig användare utav micellärvatten. Jag föredrar oljerengöringar, men det kommer tillfällen där jag också tycker om det. Så absolut roligt och väldigt populärt tror jag att folk kommer tycka. Vi går vidare till lucka nummer 22. Och i lucka nummer 22 så är det... Oho! Oho! Now we're talking. Det här är till och med glas, hörni. Det här är Lancome's Absolute Soft Cream. Och det här är alltså en kräm med Grand Rose Extract. Och det här är ju en av Lancome's dyraste varianter. Det är en aslyxig liten burk med en aslyxig liten kräm i. Och den här är inte mindre än 15 ml även den här. Jag måste säga, det finns en del saker som hade kunnat vara lite större. Som vi pratade, typ de här vätskorna liksom. Men krämerna är bra storlekar. 15 ml är mer än okej tycker jag. Jättetrevligt, man hinner definitivt bygga sig en bra åsikt och se om man verkligen tycker om dem. Så inte alls dumt. Det känns verkligen ändå som att kalendrarna har lärt sig någonting från tidigare år. Det måste jag verkligen ge dem. 23. Där har vi också någon kräm. Och den här ser också bougie ut. Det är samma, fast det är, nej men det är samma. Då fick vi typ tekniskt sett en full size i den här. Två stycken 15 ml av den här. Det var ju som jag sa nyss, men det här är i alla fall en av de lyxigare grejerna. Jag hade kanske tyckt att det var tråkigt om jag hade fått två stycken såna här små makeup removers liksom. Men det här är ändå deras lyxigare kräm. Och i två stycken, så absolut inte dumt. Det finns betydligt värre saker jag hade kunnat få. Sedan är det lucka nummer 24, som är den sista luckan i den här rockkalendern. Och där verkar det vara, det är två stycken parfymer. Och här har vi dem som vi pratade om tidigare. Nu ska vi se då. Det är ju givetvis den här som alla säkert har fått i prov någon gång. Det är väl Bellen va? Nu måste jag bara, jag är inte, jo, det måste vara det. Eau de Parfum, jag ska ta upp båda. Ja, det är två stycken likadana, okej. Men det här är väl La Vie Belle som jag pratade om tidigare. Jag blir givetvis osäker när man står dem så här då. Det här var i alla fall trevligt för de här var ju samma lucka. Så att det blir ju inte som två luckor liksom. Schysst storlek tycker jag. De här görs ju, de här får man ganska ofta så här gift with purchase och på Kicks och Åhléns och så. Men väldigt trevlig doft, jag kan ju göra så här så vet jag vilken det är.
Jo, men det här är den som jag har i full size. Absolut fantastisk doft. Jättekul doft faktiskt. Åsikter på Lancoms adventskalender 2020. Över förväntan. Jag ska bara kolla så att alla är öppnade här nu, så att jag inte hoppar över någon i all förvirring. Jättesött utformande måste jag säga. Alltså det är inte idealt så här när jag sitter och öppnar, men verkligen en trevlig kalender om man ska liksom ha den framme. Så det får man ju ändå ge den då, men jag ska stänga den igen för jag ska lägga den i mitt berg utav adventskalendrar. Men det kan jag göra sen. Jättetrevlig kalender, jag har faktiskt, jag måste säga att jag är över förväntan, jag vet inte vad jag förväntade mig. Men det här är lyxigt, jag tycker verkligen om blandningen av produkter, jag tycker att det är en rolig mix. Jag hade gärna sett någon mer sminkprodukt, men vi fick full size mascara, vilket känns jätteroligt. Så jag tycker faktiskt att den här är det. Vill man testa Lancome så är den här också bra. Även om det är mycket pengar, men är man ändå sugen på märket, eller typ så här, jag har redan kikat in den här och en eller två saker till, då är det ju definitivt värt det. Bara mascarorna kostar typ 400 spänn. Så definitivt en bra grej. Jag kommer spara en hel del från den här kalendern, tror jag. Så himla roligt. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Om ni vill handla kalendern så finns det givetvis reklamlänkar nedanför i beskrivningen. Som alltid. Om ni handlar den här kalendern eller någon annan. Och ha en jättetrevlig kväll. Så syns vi igen i min nästa video. Prenumerera innan du går härifrån. Ha det så bra. Hej då!